tar det försiktigt och sen så får du snart en liten signal. Trötta. Okej, om ni blir för trötta så ska ni gå, tycker jag absolut. På era platser. Färdiga. Jag tycker att ni som är kustiga, vi har fördrikt lite vatten där uppe, eller så. Vi är till mötet, varsågoda, nu är era grannar för lite vatten, eller så. Ju mer det går åt, ju mer vatten hämtar er.